Okej. Okay. Så. Rektangelmetoden. Vi vill fortfarande... Det här är en annan metod för att hitta arean under grafen. Alltså att uppskatta en integral. Med rektangelmetoden. Om vi tänker oss samma som här. Vi har A0 här som första x-värde. Nästa x-värde är A1. Tänk er att jag vill uppskatta den här arean som jag har här. Tänk er nu att jag räknar ut ett medelvärde. Värdet som är mellan A0 och A1. Och så kallar vi det för X1. Vi kallar alla värden som ligger mellan intervall. Ja, jag delar intervallet och hittar mittpunkten. Tänk er att jag räknar ut höjden för mittpunkten. Tänk er att jag räknar ut höjden för mittpunkten. Den kommer vara där, va? Eller hur? Yes. Nu ska vi se, det är något som är spooky här. Så. Tänk er att jag räknar ut höjden. Den kommer vara så hög, va? Eller hur? Och så gör jag en rektangel med den höjden. Jag gör en rektangel med den höjden. Så. Är ni med på att den där rektangeln här, den kommer att uppskatta arean ganska bra av den här kurvan också, eller hur? Och vi tappar lite grann där, men vi får lite extra där. Det här heter rektangelmetoden. Så låt oss säga att vi skulle vilja räkna ut arean där nu då. Vad skulle den bli? En rektangel är ganska lätt att veta arean på, eller hur? Så säg, vi ska alltså räkna ut integralen från A0 till A1 för den här funktionen f av x dx. Och det kommer vara ungefär lika med, det här är alltså funktionen f av x. Det kommer vara ungefär lika med, och då kan vi kalla, eftersom den här heter rektangelmetoden, så skulle vi kunna kalla den arean för R. Och frågan är, okej, vad kommer arean på den här första rektangeln att vara? Det är basen gånger höjden, eller hur? Vad är basen? Ja, A1 minus A0, va? A1 minus A0. Och vad ska vi multiplicera det med? Nej, alltså, det här, tänk om det är 3 och det är 2. 3 minus 2, då är basen 1. Mm. Och sen ska det multipliceras med, vad är höjden på den här rektangeln? Va? F av n. M. Ja, precis, m. Och vad kallade jag m just här? Jag kallade det x1. Ja, du tyckte stod m där. Okej, sorry. F av x1. Eller hur? Det där kommer vara arean. Ja. Det var en ganska lätt metod, va? Det var inte så mycket stök. Men. That's it. Nej, det är inget men. That's it. Ja. Det där är alltså arean på den här rektangeln. Och det är that's it. Men det här funkar bara om det är två stycken. Alltså, tänk för... Vi måste ha ett jämnt antal mätvärden för att den här ska kunna funka. Ja. Därför att... Eller nej, ett udda antal mätvärden. För vi tänker med den här metoden så måste vi veta det värdet. Vi måste veta värdet mittemellan samt det värdet. Så den här funkar med ett udda antal mätvärden. Ja, fast det hade inte gått. För flygplanet hade ett jämnt antal mätvärden. Och då får vi inte mittpunkter på alla intervall. Så den här, den funkar med udda mätvärden. Men den andra funkar med jämna. Alltså om du har, vet du, 7 stycken x-värden. Ja, då kan jag använda den här. Yes. Och jag har 7 stycken, då kan jag också använda trapetsmetoden. För trapetsmetoden, det skulle bara vara att det är 7 stycken trapetser. Men den här kräver ett udda antal intervall. Okej, kolla här. Tänk att jag vill räkna ut en annan nu. Jag vill räkna ut arean fram hit bort till A2. Så ska vi se om vi ser något mönster för den här formen. Då ska jag räkna ut mittpunkten där, va? Som är X2, intressant? Eller? Eller? Jo, men det kommer bli ett udda antal mätpunkter. Då blir höjden på den här rektangeln sådär, va? Eller hur? Så, va? Intressant. Och arean nu från hit bort till hit. Hur skulle jag kunna uppskatta den då? Alltså, A0 till A2 av f av x dx kommer vara ungefär lika med rektangelarean som vi skulle kunna kalla för R. Och... Okej, hur skulle jag kunna räkna ut intervallbredden här? Hur skulle jag kunna räkna ut intervallbredden om jag tar hänsyn till det här värdet och det sista värdet? Jag tar A2 minus A0, va? Eller hur? Och delar det på 2. Intressant? Och sen, vad ska jag multiplicera de här med? Vad ska jag först multiplicera det här talet med? F av x, va? Eller hur? Och vad ska jag sen multiplicera det här med?
Så därför blir det plus f av x2 här, va? Intressant? Och that's it. Ska vi se om vi kan komma på någon allmän formel? Vi hittar en allmän formel nu. Tänk er att vi vill hitta den allmänna formen. Det vill säga, vi vill hitta, om vi har en integral från a0 till an av f av x dx, så är den ungefär lika med rektangelarean. Och vad kommer det nu vara? Hur ska vi räkna ut intervallbredden? Om det sista är an, alltså a, vilket tal som helst. An minus a0, ja. Nå, vad ska vi dela det på nu? Hur många intervall har vi? Resten, det här första ska vara a0, jag hoppas det syntes. En, ja, precis. Antalet intervall. Och sen ska det multipliceras med, vad då? Det är generellt nu. Okej, okay, och det, vad ska det multipliceras med först? Jo, f av vad då? F av x1, va? Eller hur? Och sen f av x2. Eller hur? Och sen kommer det vara så här, att den kommer multipliceras med alla f av någonting, eller hur? Där borta. Ända tills den kommer till f av xn. Eller hur? Och på det sättet funkar alltså rektangelarea. Vilken tycker ni var enklast? Båda var lika lätta. Jag tycker den andra är lite bökigare faktiskt. Men alltså, nu så har ni lärt er allt i formelsamlingen, hoppas jag. Allt som står i formelsamlingen ska ni nu eventuellt förhoppningsvis förstå. Och rektangelmetoden ser ni här, den ser ut så här, precis som vi skrev nu. An minus A0 delat på n gånger f av x1 plus f av x2 plus punkt, punkt, punkt. Det upprepar sig bara samma mönster till f av xn. Och det står att mittpunkten i varje delintervall betecknas som x1, x2, xn. Så jävla nice. Så jäkla nice. Perfekt. Jag kan komma med många uppgifter med antalet. Det skulle kunna tänkas komma en, skulle jag tänka mig. En, kanske max två, men inte så mycket mer.